Ja, hej och välkomna till Kriganoben, tar en titt på 6180 The Moon. Ja, nu ska vi se här hur man styr här och håller på här. Nu ska vi se, stängt av ljudet på musiken i alla fall. Nu ska, jag tror jag är på episod 2 eller talat, eller? Nej, jag är fortfarande på episod 1. Ja, eller ljudet har inte stängt av, stängt av musiken. Meet the Earth, jaha. Ursk, wink. Börja med att testa. Okej, det är något i den stilen. Det är något i den stilen. Ohä! Vad är det där för lådor förresten? Ah. Ah, clever! Okej. Okay. Ett skutt. Aha, okej. Nu ska vi se här. Wink. Okej. Okej, det gäller alltså att träffa den sista. Där. Hmm. Nej, det är rätt det jag gjorde där, men ska vi se här. Så, jag skulle bara snurra och åka runt där. Mm. Ska vi se här, doink, skutt. Nej, inte så jäkla fort, det är på den sidan. När den studsar på den. Nej. Åh, måste vara. Jag tänker rätt, men jag är inte riktigt rätt än så länge. Så ja. Okej, okay, ding, garanterat. Ska vi se om det räcker hela vägen då. Excellent. Ska vi se, ska jag gå upp på andra sidan faktiskt istället. Ska jag nästan, nej, ska vi se. Doink. Där, ja. Undrar om inte det blir... Nej. Inte riktigt, okej. Okay. Nej, okej, okay, nej. Nu ska vi tänka... Ja, det här var lite... Mer avans... Nej. Det går rakt igenom där. Och, ja, det är så man ska göra. Det är så där man ska göra, okej. Okay. Det är så man ska göra. Och sen bara lite grann. Så ja. Ding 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 ding. Nu ska vi se där. Okej. Okay. Ah, det har varit lite lång styrning där. Nu ska vi se. Oh, slarv. Okej, okay, tre gånger. Mm. Ah, okej. Okay. Upp i luften, hänga i luften. Nej, tre gånger. Jag ska liksom stanna där. Jag ska nog köra rakt igenom. Jag ska göra likadant som jag gör här. Nej. Sluta slarva. Så ska det vara. Och så ner. Så svårt ska jag inte det där. Det här blir däremot fel. Så ja. Undrar om jag inte ska... Nej. Nej. Mycket ja, nej, ja. Och så ska man hänga i luften. Och så ska man... Nej, missade det. Ah, ja, okej. Mm. Måste ta den tredje också.
Så ska det vara. Faller nog ner först, tror jag. Ah, okej, okay, ja, det var nog rätt där från början. Oj, vilken fart det där blev. Nej, jag skulle inte ha gjort så där. Jag skulle precis gjort tvärtom. Jag gjorde rätt från början. Så ska det vara. Jag ska slå mig ut ur. Okej, okay, det var lite lurigt där, men okej. Okay. Det är så där det ska vara. Bättre, bättre, bättre. Lurigt. För försiktig. Jag kör rakt, jag vill bara se om det är lika. Nej, andra måste jag hålla tillbaka lite, okej? Okay, en. Testar den där tekniken en gång till. Även om jag tror den första tekniken var bättre. Jag tror den där tekniken faktiskt var bättre. Ja, de slår i två där på en gång. Inte undra på att det blir snabbt då. Lite tur eller tals. Det var inte skickligt. Det var ren och skär tur. Okej. Okay. Jag vill in emellan där. Trodde jag är. Nej. Måste vara snabbare där. Okej, okay, jag är in emellan där. Okej, okay, jag tror jag vet hur jag ska göra på den. Och sen ska jag landa där. Det var ju rätt. Nu ska vi se. Ja, det där är rätt teknik. Det där är rätt teknik. Ja, okej, okay, jag ska mitten och sen. Okej. Okay. Där. Okay. Sluta slarva. Och vad jag tänkte nu då? Jo, upp, ner, mitten. Andra och sen dra på. Tveka jag för. Nej, vad för Iggy Beaver. Okej. Slarv. Ja, vi tar avrunda efter det här. Har vi redan gjort 10 banor? Då kan jag förstå varför jag börjar slarva. Jag känner mig själv så. Nu ska vi se. Där. Där, ja. Venus. Okej. Ta en snabbt. Titta. Månen når planeten Venus. Okej. Hej, jag letar för solen. Har du sett honom gå någonstans? Solen? Jag har inget intresse av sådana saker. Vadå då? Alla vi bor ju hemma i solsystemet. Nothing matters. Ingenting spelar roll. Kan du sticka ifrån? Du stör mig.
det ser ut som månen är på hans egen hand, eller vad ska jag säga. Ja. Aha. Aha, okej, det här är banan. Ja, ja, okej, så vi klarade en hel planet, men det var ju alldeles lagom då. Okej, nu är jag med. Oh, ja, nu är jag med. Ja, men tack för att titta på Krigan Oben tog sin titt på 6180 The Moon. Ja, oh, det var lite titt. Tack och hej så länge. Hoppas ni finns mer så finns det fler tittar. Ja, oh, ha det gött!